Hej och välkomna ska ni vara till kanalen Ultrakul. Idag så fortsätter vi med temat överlevnad och löpning med matfrågan. Och förstås så går det applicera det här på många olika typer av områden som rör uteliv. Men också att ha i beaktan så rör jag ju bara givetvis ett axplock av vad man kan ta upp i sådana här fall. Så häng med! Ja, för att se över vad man själv behöver för någon form av behov. Dels så kan man ju kanske ha lärt sig det mesta, att man vet ungefär vad man behöver. Men ett annat sätt är ju att helt enkelt räkna ut vad ens basala teoretiska behov är någonting för någonting. Och då det gäller den biten så går det att hitta snurror ute på nätet så man kan mata in lite data och få då ja, en uppskattad generell variant utav behov som ens kropp då har beroende på ålder och storlek och så. Om man tittar på min egen så gjorde jag faktiskt en liten uträkning och jag hamnar någonstans på min basala nivå på 1650 kalorier eller kcal. Det här är ju i fullständig vila, vilket innebär att jag ska alltså i princip jag ska ligga helt nästan livlös. Utan ska jag då däremot börja röra mig så då krävs det en helt annan typ av summa kring intag och då hamnar vi på någonstans på 2300 för min egen del. Och det här det är ju en ganska stor skillnad, men å andra sidan så måste man ju öka det här beroende på aktivitetsnivå, så handlar det mer om att löpa längre sträckor så måste jag vara beredd på att ta i ännu mer energiintag. Och ska jag då dessutom löpa, jag är inte bara ute en timme eller jag är ute 2, 3, 4 timmar utan man är ute flera dygn, så då kan det ju hända, då måste man ju givetvis anpassa då efter det man har tänkt göra. Så att så att det får man tänka på. Det basala energibehovet är ju en uträkning utifrån mer lugnt, stillasittande och så får man räkna upp det då för att se vad man verkligen behöver. Ja, vad är då viktigt att få i sig för någonting? Och här ska jag vilja slå ett slag givetvis för vatten, vilket är extremt viktigt anser jag. Och salter och mineraler. Man pratar om att man har en prestationsnedgång med 20% efter 50 till 60 minuter löpning. Hur hårt beror ju givetvis hur tränad man är och så, men för min egen del så stämmer det ganska bra att prestationen går ner, och sen kan det vara andra orsaker också förstås, men som är kopplat till detta, men en stor del är vätskan. Sen finns det ju salttabletter som är att rekommendera som man kan ta med sig, som faktiskt är smidiga att ha som lite backup-system om man säger så. Som dessutom finns att köpa där det är kombinerat med koffein på ena delen. Så man har alltså 2 stycken delar. Ena är saltdelen och den andra är koffeindelen. Så man får som en uppfräschande effekt. Ni kan se den här bilden. I övrigt så ska jag vilja hävda att fett och protein är ju vettigt att dra i sig på ett eller annat sätt. Och vill man dra i sig någonting till vattnet så kan man ju ta Resorb, tycker jag personligen funkar ganska bra, men att hålla på och slafsa i sig det, blanda med vatten, det är precis som energidryck, det är ju som inte det smaskigaste som existerar i hela universum, speciellt om man ska ta någon form av energiintag en gång i timmen eller en gång varannan timme, så då blir det rent äckligt att äta, och jag har testat många olika varianter. Men fetter och proteiner, och det är klart det kräver ju att man i princip har blivit lite fettadaptiv, så man bör springer man längre lopp så är det en fördel att vara lite mera
ketogen, om man säger så. Alltså att man förbränner ketoner istället för rent sockret där man slänger i sig. Och det är fördelaktigt. Om än man inte tros ha så mycket fett på kroppen, om än du ligger på en 8-10% fett, om du är riktigt smal, så har du extremt mycket reserv energimässigt redan där. Och det går att nyttja, men då måste man så att säga ha adapterat kroppen. Och då kan man ju hålla flera dagar om man har liksom tränat upp det här. Då det gäller effekten utav det så är det förstås lite lägre. Ketoner trivs ju gärna med att få, så det är ju positivt förstås. Men då det gäller den explosiva biten och den höga hastigheten, vilket det då inte alls rör sig om då man rör sig längre sträckor, så måste man dra i sig socker för att få den explosiva biten. Så vid tävling ska jag väl säga, då kan det vara bättre att ha med sig energidrycker och så. Men inte i allt för hög utsträckning. Men med träning då kan man lika gärna köra läger utav den sorten och mer utav andra varianter som inte är så sockerrika, utan försöka träna upp att gå på fett som bränsle istället. Så det är mitt tips. Och det givetvis är ju fördelaktigt om vi tittar på överlevnad situation. Så har man tränat upp kroppen med att faktiskt förbränna fett som energikälla, så kommer man också inte, eller man kommer inte uppleva det här som ett större problem, att inte heller få i sig sockret hela tiden och behovet av att jaga föda som en tok. Och då kan man lugnt, om man är riktigt van detta, så då kan man ganska med lugn säkerhet veta att men det här är inga problem, 24 timmar tar jag utan bekymmer, och till och med kan ha tränat med löpning utan att äta socker som tillförsel, utan bara vätska och salt. Då är det som då rullar det som på. Och man kommer nog klara en överlevnadssituation och ett sånt scenario mycket, mycket lättare. Så är det. Då det kommer till näring, så näring ska jag kanske kunna koppla till, om vi ser på näring och mat i skogen överhuvudtaget, så dels för det första så har man nog med sig kanske någon form av gasolbrännare, eftersom det är oftast det lättaste att bära med sig, någon form av gasbrännare. Om vi nu säger att man förutsätter att man vill ha med sig en enkel möjlighet att värma upp föda. Och så har man med sig frystorkar till exempel, och vattentillgång. Om man har löst de här bitarna, då är det ganska smidigt och så. Det man kan komplettera med, det är givetvis vad naturen har att ge. Om man tittar på en överlevnadssituation där det mesta har försvunnit, då måste man ju kunna äta det naturen har att erbjuda. Och jag kan visa 2 stycken snuttar som jag plockade fram här. Dels jag tar smultron, och dels jag tar lite blåbär. Men tar man blåbär som ett exempel, så fyller du 1,5 liter blåbär, vilket går ganska fort i förhållande att plocka, så får du både mycket näringsämnen, vitaminer och mineraler, men du får också vatten, eftersom bären består till stor del av vatten, så du har nästan 1 liter vatten om du plockar 1,5 liter blåbär. Så det kan man ju tänka på, så att då behöver man kanske inte ha lika stort, då löser man lite vätskebehovet samtidigt som man får i sig andra typer av näringsämnen. Så det är ett tips. Här ska ni få se en film om smultron, hur jag plockar det och hittar rätt. Och här kommer där jag plockar några blåbär.
blåbär. Givetvis så skiljer det här sig åt ordentligt beroende på vad det är för årstid. Blåbär är ju svårt att hitta vintertid och speciellt då det är snö. Då kanske man får övergå till lite mer lavar och det är lite mer jobb och tillreda och fixa till. Annars har man ju, ja, vätska kanske är mindre problem förstås, men tallbärste brukar många förespråka. Och det är bara rensa av ett par tallbarrsnävar så då har man en fin teblandning. Med exakt hur mycket C-vitamin det låter jag vara osagt. Men det ska innehålla en hel del och det är bra att komplettera med dem. Sen finns det ju då förstås fiske, men det kräver ju lite mera, det är återigen ett arbete som krävs. Så här ska jag nog nästan föreslå att man hade likt påse med salttabletten som jag visade tidigare. Att man faktiskt kompletterar med man har med sig en fiskelina med en satt fluga. Och här kan man fördelaktigt faktiskt ha en torrfluga eller våtfluga som redan är bunden. Och som man dessutom har satt fast på linan. Det betyder att kommer man ut i ett sådant här scenario så tar man bara fram grejerna och kan helt enkelt sätta fast på en linan på en kvist, gren, vad som helst och kasta ut flugan. Då har man både bete där man har linan och man har fluga och allting. Sen kan man förstås snara det är ju, eller fällfångst överhuvudtaget, och är man i en situation då kan det vara bra i varje fall att ha lite koll på det. Men i Sverige så är det ju inte tillåtet att fara omkring och snara utan tillåtelse. Och då får man till exempel då det gäller snarning av ripa så får man gå det som en utbildning. Och få ett godkänt för jakt för snarning. Och samma gäller då givetvis fällfångst. Sen kan man givetvis jaga. Det är ju kanske inte lika intressant om man nu hamnar i en nödsituation. Det är inte så ofta man kanske har med sig ett jaktvapen och ska jaga en älg. Utan det är ju mer ett alternativ om man nu hade med sig ett jaktvapen av något sätt, på något sätt. Det kan ju vara nästan vad som är. Har man med sig snöre kan man göra en pilbåge. Sen hur sannolikt det är att faktiskt lyckas med en sån typ av jakt, det låter jag vara osagt återigen. Men det är ju ett sätt att göra det på. Men allting är ju lite grann, vad får man utav det och hur mycket energi lägger man ner och hur mycket får man tillbaka. Och det här måste vara lite kopplat till varandra så man inte går back och hamnar i ett läge där man helt enkelt inte man är helt oförmögen att dra i sig eller hitta mer energi, till och med en lättare form av energi. Så hela tiden, A och O måste vara att alltid gå ut efter det som är lättast att få ett tag på. Och sen ökar svårighetsgraden beroende på hur pass bra det går då. Så det var det. Det var faktiskt det jag tänkte nämna. Ja, det var det om mat som jag tänkte ta upp den här gången. Så tveka inte om ni har några kommentarer, några tillägg eller funderingar. Kommentera här nedanför i kommentarsfältet. Ni får gärna prenumerera, gilla om ni tycker det här var intressant och roligt. Kom gärna med ytterligare förslag vad ni skulle vilja se. Om ni skulle vilja se något specifikt moment kring de här bitarna. Jag tänkte väl härnäst hoppa på en del som är också intressant i sammanhanget och det är sömn. Så det var det. Får ni ha det så bra så hörs vi. Hej!